välkomna till en ny video på Underbar. Idag står vi på Pine Course på Barsebäck. Och vi ska köra bästboll. Så från Dante. Och vi ska se hur långt Underbar vi kan gå. Så här, vi kör. Då har vi mitt utslag här på ettan. Och bästboll, om ni inte vet vad det är, så är det man tar bästa skåren på varenda håll. Och för att tillägga en sak så har vi inte riktigt vänt upp. Så vi kan slå några dåliga slag. Den är vänster. Ja. Mitt utslag då på ettan. Åh, den är skajad, men den är helt mitt i. Mitt i. Ja, mitt utslag också då. Nu på hålen ett. Huckad till vänster, men det är lugnt. Efter en kort drive så har Tristan 100 meter in. Ja, nu när vi kommer upp till green så ser ni Simon har slått upp en väldigt fin pitch här. Ja, Lukas var inne bland träden då på utslaget. Han lång birdie chip. Och där ligger min wedge. Ja, det är så dåligt så det är inte sant. Då har jag min parfut nu. Det är lite skräckligt. Ja, då har jag min birdie putt efter ett väldigt fint slag från träden där någonstans. Där någonstans. Ja, det är bra. Birdie! Ja, då är vi då på hål 4. Ett kort par 5 hål. Och på 2:an gjorde vi par, 3:an också par. Så vi ligger 1 under på banan. Lite vänster. En sky till, jag vet inte. Jag håller 4 då. Och mitt utslag. Oj, lite balans där. Den är bra. Den är väl mitt i? Yes, mitt i och... Jag vet inte hur lång den är för vi kör ju på en annan tid så... Den är okej. Okay. Ja, mitt andra slag här nu då. Jag ska försöka gå över vattnet eller kanske lite mer safe. Så har vi ett kort slag in sen. Mycket trafik där bakom. Perfekt! Den är bra. Efter att ha slått ett utslag i bunkern, sen en järniga ut precis nere på kullen, så behövde jag slå upp mig här. Så nu har jag mitt fjärde slag. 113 meter. Och på 3:an på 115 meter och vi ligger fortfarande 1 under banan. Riktigt bra slag. Riktigt bra.
mitt första slag då efter Lukas i väldigt nära homerun. Håll. Bunka. Nu har jag min birdie-putt av. Lite, ja, 2 meter kvar. Nej! Easy par. Då står vi då på 9:an efter att tyvärr gjort en bogey på 7:an och på 8:an en missad birdieputt. Men det här är då ett kort par, eller långt par 4 som svänger höger. Så jag ska försöka slå upp en liten fade. Inte jättefejdad, den var rak. Ja, mitt utslag också här nu. Som ni ser har jag pekat upp väldigt strategiskt för att försöka åtminstone hålla mig på höger sida. Oj! Ja då, överträning! Yeah. What? Den var skitlång. Ja, vi trodde då min hade gått över träden och ut i fairway. Men tyvärr så hade det nog touchat här uppe, högst upp i trädtopparna. Det såg riktigt bra ut. Snyggt. Shit vad den är bra! Efter min väldigt bra stinger under träden som ni såg har jag en birdieputt här. Sitt. Ho, vad lång! Sitt. Ja, det är så dåligt så det är helt sjukt. Nu har vi min parputt efter att jag slått 3 riktigt förskräckliga slag. Så ja. Par. Ja. Vad är vi då efter första 9? Ja, vi är väl på par tror jag. Yes, på par är vi. Viktigt att du sänkte det. Vi bestämde oss för att inte filma på detta hålet, alltså 10:an, för det är ett tråkigt hål. Men jag slår upp ett inspel från 110 meter, 115 meter, som ni ser där. 10 cm från hål ungefär, så det blir nog en ganska lätt birdie. Lukas slår också upp ett väldigt bra inspel från samma längd. Snyggt. Då har vi... Jag har tagit vänster hål. Alltså. Ett under nu. Ett under. Ja, ni såg ju våran birdie som Tristan gjorde på hål 10. Och sen på hål 11 här som är bakom oss så gjorde vi ett par. Så vi är ett under nu totalt och nu är vi på hål 12. Som är en riktig birdie-chans på 290 meter. Åh, fin drive. Snyggt.
Då står vi då på 16:e hålet. Har gjort par alla hålen som ni inte har sett. Och detta är då ett kort par 5 hål. Eller ja. Kort par en damtid. Jag ska försöka gå över träden. Peggen träffar mig i huvudet. Eller hookar den. Tiger line. Oh. Den är perfekt. Hookar till vänster. Men okay. Den är mitt, den är mitt i fairway. Efter min drive till vänster har vi ett andra slag här. Lite i djungeln. Lite i andra djungeln. Jadå. Efter att ha slått en väldigt fin drive, perfekt placerad, över träden, så har vi mitt andra slag nu. Jag ska försöka, eller jag kommer inte nå upp. Men... Ditt huvud är mitt i vägen. Ja, men det är bra. Efter att ha slått ett... helt okej slag, mitt i fairway så har vi eagle-chippen här nu. Tredje slaget. Kom in. Oh. Den är fin, det är birdie där. Jadå! Var ligger vi nu? -2. Det är bra. Ja. Nu är vi då på hål 18, en kort par 4 på 280 meter. Och på hål 17 så gjorde vi buggy så vi tyvärr -1. Mm. Och här ska jag försöka gå över träden. Förlåt om det blåser lite. Den är perfekt. Den är väl hur bra som helst. Då har vi då också mitt första slag här. Och jag gör precis som Simon att slå över träden. Den är höger. Då har vi också mitt utslag nu på 18. Jag ska försöka gå över träden, men jag tror inte jag kommer lyckas. Det är Simon och Tristan som vill. Åh, duffad! Kör, grabben! Oj, flipperspel! Ja, den är någonstans i träden. Ja. Nu har Tristan sitt andra slag och flaggan ligger lite svårt bakom bunken. Innan den högra bunkern. Nu har Simon sitt andra slag. Han har 20 meter ungefär. Han har 30. Lite kort. Oh. Den är bra. Kör. Snyggt. Så ja. Mitt i. Par för mig och Lukas och kanske för Simon om han sänker en lång putt. Ja, jag råkar säga fel. Det var hans birdie putt nu. Ja, det är snyggt! Oj, vad bra. Yeah! Du har
slutar vi på -2. Så det är nice. Ja, tack för att ni tittade på denna videon. Som ni såg så slutar vi då på -2 när vi körde bästboll från röd tid här på Pine Course på Barsebäck. Och glöm nu inte att likea och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.